måste säga att vi inte får alltid få vara tillsammans. Men ett stort tack till alla er där hemma och alla er här på Liseberg. Ni är fantastiska! Vi jublar också för våra gästartister ikväll, nämligen Lina Philipsson, Jessica Andersson, Mikael Wiehe, Nanne Grönvall, Eric Brazilian och Comedy Montclair, Bobby Kimmel och Niklas Strömstedt. Det har varit toppen att vara med ikväll. Men vi är tillbaka nästa vecka igen. Då har vi med oss Linus Svenning. Vi har Magnus Karlsson, Shirley och dessutom så kommer Oscar Sia. Och så några allisåsare, JTR. De kommer ni aldrig att glömma efter det. Tack för ikväll!